Här har vi en bigård som fick sin andra skattlåda för 2 veckor sedan. De står ett ekologiskt rapsfält som i princip har blommat över nu. Det har varit cirka 10 flygdagar under hela blomningstiden, så det är en väldigt dålig skörd i år. Men det jag ska göra nu är att jag ska se om något av de här samhällena behöver ha mer plats, för att det dröjer en vecka eller två innan jag har möjlighet att slutskatta dem. Den här lådan är ju ganska färdig, men jag vet inte riktigt hur det ser ut än under till. Där är inte speciellt mycket tid i lådan. Ingenting täckt i den här lådan, men helt utbyggt och ganska fullt med hål. Min bedömning är att de behöver inte mer plats för att få plats bina. Mer utrymme för honom behöver de inte in när de här skattar. Den här behöver mer utrymme. Här har de byggt fast plasten i taket på den här lådan. Så den ska ha en låda till.